Alltså jag hade sån ångest när jag gick runt och funderade på om jag skulle säga upp mig eller inte. En sista dag på mitt kontor här på riksdagen. Där jag har jobbat som Manilas pressekreterare. Det tuffaste beslutet, det var ju liksom att hoppa. Alltså det är bara all in nu, jag satsar fan allt. Startupresan presenteras av SH Pension och Visma SPCS. I startupresan följer vi entreprenören Stina som ska bygga ett framgångsrikt företag på 365 dagar. Och i förra veckan fick hon hjälp att sätta upp en plan för sin pension som företagare. Men hur går det egentligen för Stina och Smakshare? Är entreprenörsresan lika rolig som hon hoppats? Och vad har varit tuffast det första halvåret? Ja, alltså det här kommer jag ju inte behöva idag. Nu, det börjar bli bättre nu. Det har varit möhippa här. Och det var så himla roligt. Men nu, liksom, nu är det back to business. Ja, det är alltid så när man kommer tillbaka från att liksom, haft en helg och mycket har hänt. Och sen så bara, okej. Var är vi nu med Smakshare? Vad behöver fokus vara? Nu har Smakshare funnits i ungefär ett halvår. Och appen har funnits i 2 månader. Det är så mycket som inte har gått som planerat. Vi hade ju som mål i april från början att vi skulle ha 12 000 användare då. Men då var också tanken att appen skulle vara klar i december. Och nu i slutet på april så har vi 1500 användare. Åh, så orealistisk man var när man gjorde den första planeringen. Det är lite moment 22. Vi behöver få in pengar för att kunna satsa på att få in användare. Vi behöver få in användare för att kunna få pengar. Jag visste att det skulle krävas mycket, men det krävs så mycket att driva företag. Och jag känner att jag behöver påminna mig själv ibland om varför jag gör det här. Hur gärna jag vill det här, hur mycket jag tror på idén. Jag har redan bestämt mig för att satsa på det här och det gjorde jag den dagen jag sa upp mig. Det var ett riktigt tufft beslut. Jag känner liksom att pulsen går upp. Alltså, ena stunden så känns det som att det här är ingen stor grej. Och andra stunden känns det som att det här är den största grejen ever. Och jag vet inte hur jag ska våga ringa samtalet och faktiskt säga upp mig. Ska jag göra det? Hur ska jag göra det? När ska jag göra det? Vad ska jag göra istället? Alltså jag hade sån ångest när jag gick runt och funderade på om jag skulle säga upp mig eller inte. Det var så svårt beslut och det känns nästan så här konstigt att sitta här nu att det skulle vara så svårt, men det var verkligen så svårt. Jag är väldigt så här lojal till min arbetsgivare och jag gillar ju min arbetsgivare. Man bryr sig liksom så mycket och det gör det svårare att fatta sådana här beslut. Jag trivdes väldigt bra på mitt jobb, men jag kände, har ju hela tiden känt att jag vill verkligen driva företag, jag vill utveckla någonting själv. Och jag har haft så många olika idéer som jag ville förverkliga, men så har jag inte hunnit. Och så kände jag så här till slut att jag känner det här drivet inom mig, jag borde kanske lyssna på det drivet. Och då när jag liksom väl börjar öppna upp de tankarna, att så här, okej, jag kan faktiskt säga upp mig, jag får göra vad jag vill med mitt liv. Då blev det som så här, då blev man ju också rädd och har man sagt så här, okej, om jag gör det då, men vad händer då? Alltså det är liksom, hur ska jag lyckas med det då? För då blir det ju så, så länge man går runt och tänker att, ja men en dag kommer jag driva företag. Då är det den här illusionen att när jag väl gör det, då kommer det gå jättebra. Men när man väl så här sätter sig där och bara, okej, nu jävlar, nu, som nu, alltså, där är jag ju nu. Jag måste få det här att funka, annars så lever jag, kommer jag inte uppfylla min dröm. Det är ju genom att ta steget och sätta sig där i den här liksom positionen så man kommer kunna se hur det går. Jag känner att jag mer och mer börjar bli säker på mitt beslut. För att jag vet varför jag gör det här. Och jag vet att jag behöver göra det här för mig själv. För att jag vill förverkliga mina drömmar och satsa på det jag vill i livet. Ett citat för att få upp självdisciplinen. Do what you should do even if you like it or not. Jag kände att jag kan inte vänta längre. Det måste hända nu. Samtalet är gjort och det gick jättebra. Alltså det gick verkligen jättebra. Jag ska bli egen! Jag ska bli egen. Varför det är så viktigt för mig att driva företag och varför jag har velat det sedan jag var liten. Det handlar ju om att jag vill skapa någonting som gör någonting bättre och liksom att jag har bidragit med någonting på den här jorden som har gjort någonting bättre. Att det finns liksom ett avtryck som jag har gjort som går att
se tillbaka till, som går att utveckla. Min målbild är typ att man sitter på tunnelbanan och så har man typ två personer som sitter på andra sidan av vagnen och bara pratar om ens företag och så bara säger de bra saker och man bara, nej men alltså. Ja, det blir lite fel när jag tänker på det, för det är verkligen så här, det är därför som jag bara vill få det här lyckas. En sista dag på mitt kontor här på riksdagen. Där jag har jobbat som Manilas pressekreterare. Jag har varit anställd i 3,5 år av Centerpartiet. Nu är det sista dagen. Då jag verkligen så här hoppar ut och så tjatar eget istället. Och liksom, ja. Jag vill ju verkligen köra min egna grej och göra det fullt ut. Det tuffaste beslutet, det var ju liksom att hoppa. Det är så här att när jag växte upp så min pappa är småföretagare och jobbade väldigt mycket med sitt företag. Och min mamma är politiker och jobbade väldigt mycket med politiken. Så de satt liksom hemma i tv-stafan, pappa med datorn, mamma med handlingar. Och jag bara, fy vad tråkigt. Och sen så bara inser jag ju att så här, ja, nu när jag är vuxen så bara, jag har jobbat med politiken, jag driver företag. Så att jag är liksom verkligen påverkad av mina föräldrar. Av att hela tiden ha liksom det här engagemanget för att vilja göra någonting bättre och hela tiden liksom, man brinner så mycket för det man gör och det är det som har kommit in i mitt liv, att så här, det jag gör, det ska jag göra all in. Den här passionen, det tror jag verkligen att jag tar med mig från dem. Ändå så är allting så öppet, det är liksom vad som helst kan hända. Vad är det som avgör framgången i våra liv, min vän? Jo, det är två saker. Vilka vanor du har och vilka människor du umgås med. Har du samma vanor som alla andra, då kommer du få samma resultat som alla andra. Och det vill du inte. Så skaffa de vanorna som tar dig dit du vill. Och umgås med människor som är världsklass inom de områdena där du vill bli världsklass. För tänk så här, du blir som du gör och du blir som du umgås. Bestäm dig för vilka vanor vill jag ha och vilka människor måste jag umgås med för att bli exakt den människa och bygga det företag som just jag vill. Glöm inte att prenumerera på Startupresan. Du gör det enkelt genom att klicka på prenumerera under videon. Vi lovar att ge dig våra absolut bästa framgångstips under hela året. Jag minns jag var hemma i Falkenberg. Det var precis i början på juli. Och jag bara, nu måste jag komma på den här startup-idén. För nu har jag sagt upp mig. Det är nu, det måste hända nu. Så jag gick ut på en löptur och bara, okej, nu ska jag bara fundera på alla olika problem som finns här i världen. Och saker och ting jag funderat på tidigare. Vad kan jag plocka upp? Vad skaver det i min värld idag? Och så där. Och då kom jag på idén med att jag inte vet vad mina recept är. Och att jag inte samlar dem på ett bra ställe. Alltså det Smakshare står inför nu, det är att du behöver inga pengar. Pengar. Det är liksom, det är en sån viktig del i företagande såklart. Och när vi inte fick Almi-lånet så behöver vi gå in själva. Och där så har jag ju bestämt mig för att gå in med mer pengar. Och då har vi haft nu liksom en dialog kring hur ägandet ska se ut i företaget och att jag går in med ännu mer tid också, för jag känner att jag kommer behöva dra ner på min tid jag lägger på min konsultbyrå där jag får in pengarna så att jag kan köpa mat, kaffe till livet. Så jag behöver satsa så mycket mer, för det är det som är grejen, att så här, jag visste att jag skulle behöva satsa, men man behöver satsa så mycket. Den saken som verkligen hjälper mig i mitt företagande, det är att jag är driven, målinriktad. Det som är utmaningen i mitt företagande, det är att jag inte har så krasst så mycket erfarenhet av att driva företag. Alltså ekonomi, de här siffrorna, ha koll på de här detaljerna, djupdyka i data. Sånt där som är så sjukt viktigt och som gör typ att man är smart i sitt företagande. Det måste jag verkligen stärka mig själv inom. Jag måste levla upp liksom. Nu är det en månad kvar tills vi ska pitcha för investerare och kunna få en förinvestering som vi verkligen behöver. Det är bara att köra på. Det är bara all in nu, jag satsar fan allt. Jag satsar allt. Nu kör vi. Nu går vi in och jobbar. Nu är det dags. Ja. I förra veckan fick Stina hjälp med sina viktigaste frågor om pensionen av Annika på SH Pension. Och Stina hade fler frågor till Annika. Hur viktigt är det till exempel att ha en sjuk- och olycksfallsförsäkring som företagare? Hur kan en sjuk- och olycksförsäkring skydda mig och mina anställda i framtiden? Ja, om du har en sjukförsäkring så kan du få ekonomisk ersättning från den här försäkringen. Och du kan se nu till exempel vad du får
från Försäkringskassan, och det är ganska lågt skydd man får om man inte har en extra försäkring. Om du har en olycksfallsförsäkring så kan du få en ersättning från den försäkringen om du skulle drabbas av en olycka och få men för livet. Och det är ganska små summor en sån här försäkring kostar, men den kommer ge dig väldigt mycket mer ersättning. Vad innebär en sjukvårdsförsäkring? Ja, med en sjukvårdsförsäkring så kommer du snabbt till doktorn och kan boka en läkartid. Och det gör ju att ditt företag kan slippa vissa kostnader och de anställda kommer snabbt tillbaka till jobbet. Det är många anställda som tycker att det här är den bästa förmånen. Att få tillgång till ett vårdgivarnätverk, att kunna ringa dygnet runt och få medicinska råd av en sjuksköterska och bli inbokad kanske redan nästa dag. På shpension.se kan du läsa mer om försäkringslösningar, tjänstepension och boka ett kostnadsfritt rådgivningsmöte där du får hjälp att hitta en bra lösning för just ditt företag. Startupresan presenteras av SH Pension och Visma SPCS. I nästa avsnitt av Startupresan. Har jag inga livlinor, då kommer jag köra ännu mer. Det är som att man är på en autobahn. Det är bara... Är det här en bra idé? Vad blir optimal tempo för dig? Det kommer bara hända någonting om det är jag som gör det. Det finns ju inget facit på hur mycket återhämtning man behöver. Hur mår du? Men jag då? Startupresan är skapad av Driva Eget. En av Sveriges största företagssajter som används av hundratusentals företagare. På driva-eget.se/startupresan berättar vi om all kostnadsfri hjälp vi ger dig som vill bygga ett framgångsrikt företag.